Hej, jag heter Johan Valk. Jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag tänkte göra ett antal videor som visar hur man kan använda ett antal skript jag gjort för Google-dokument som man kan sköta bedömningsmatriser och kunskapsmatriser på ett rätt så smidigt sätt. Och inte minst så kan man koppla ihop dem med Khan Academy, vilket jag är jätteglad över, och du kommer få se hur det ser ut. För att göra det här så kan du ta och kopiera ett startdokument som jag gjort. Det hittar man på en webbplats som heter tinyurl.com/studentmatrixmaster. Det är ett masterdokument här. Och mina skript heter Student Matrix. Kommer man dit så kommer man till ett Google Spreadsheet. Och här finns det massa saker förifyllda och grejer. Det finns 3 stycken flikar. Man kan kolla runt och tänka att jag förstår inte så mycket av det här. Men det är därför de här videorna finns, och du behöver inte vara orolig. För att kunna göra någonting med de här överhuvudtaget så blir du tvungen att kopiera det här dokumentet. Du kan inte använda det som det är, för du inte är redigeringsbehörig. Vi tar och kopierar det här och sen så skriver vi kallar det här för elevmatriser i min mattekurs. Du kan ha det här för vilken sorts kurser du vill. Kopplingen till Khan Academy kommer inte vara så användbar om du inte har matte. Men bedömningsmatriser kan ju vara bra oavsett. Så, nu har jag kopierat den. Då kan jag stänga gamla originalet här. Och här blev jag lite överraskad att den här menyn dyker upp direkt. Det trodde inte jag den skulle göra. Kanske för att jag har godkänt det här skriptet redan. Om den inte dyker upp så gå in i verktyg och skripthanterare. Så kommer upp en lista över massa olika funktioner som finns här att köra olika skript. Kör den som heter On Open. Den kommer att köras när du öppnar det här dokumentet. Om du bara godkänt att skriptet får köras. Om du kör den här så kan det dyka upp precis en sån här varning som säger oj, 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 det här kan vara läskiga saker. Vill du verkligen göra det här? Och då säger okej. Okay. Och säger den, nu kan du köra skripten. Det är förmodligen det som händer. De här grejerna dyker upp, men du kan inte köra några av dem förrän du har godkänt eller klickat OK för det. Ja, så här har du din egen mastermatris som du kan använda för att sköta elevmatriser. I den här videon tänkte jag visa inte bara hur man klonar det här startdokumentet utan också hur man skapar elevmatriser som man kan använda. Och det finns 3 flikar här. En som heter Students, en som heter Config och en som heter Khan Exercises. Vi ska använda den som heter Students. Här har vi lista över studenter och de viktiga sakerna borde egentligen markera på något vis. Det är de här 2. Vi kan ha en elev här som heter Johan 1. Det är jag. Johan 1 och sen en som heter Johan 2. Det blir jättebra. Student email. Jag heter jofas@edu.sollentuna.se. Det blir jättebra. Och den andra får vara johan09.09.28@gmail.com. Så, det är mina adresser båda 2. Här längst ut till vänster finns det också något som är jätteviktigt. Det markerar vilka studenter du vill jobba med. Du kan välja att bara göra uppdateringar och grejer till utvalda studenter. Nu vill jag göra det för båda de här 2. Så jag sätter 1 på dem. Det betyder jobba med de här. Det är ungefär som att kryssa i dem i en checklista eller något sånt där. I en, vad heter det? Radioknapp. Vad heter det? Checkboxar. Sen i den här menyn här uppe så finns det någonting som heter Create Student Sheets. Klick på den. Och sen så skapas det här matriser som hör till de här 2 eleverna. Då. Ska vi se, jag tar och stänger av radbrytningen på den här. Om jag klickar här så kommer jag till en matris nu som hör till Johan 1. Och den ser ut så här. Det följer en mall som jag har satt upp tidigare. Man kan välja vilka mallar man vill använda och så där. Det ska vi kolla på sen. Men här har vi nu en matris för Johan 1 och vi har en likadan matris för Johan 2 här. Och det har inte hänt någonting i dem ännu. Jag kan om jag vill gå in här och liksom
skriva anteckningar och grönmarkera och grejer som jag vill. Men det finns verktyg i Student Matrix, i det här masterdokumentet, som gör att du kan göra uppdateringar till många matriser på en gång. Det ska vi kolla på sen hur jag gör. Hur man gör det. När man har gjort det här, skapat matriser och tycker att det här var jättebra, så kanske man vill mejla sina elever och säga att det finns matriser som ni kan använda. Jag håller på att jobba på bättre sätt att göra det, men det finns hjälpliga sätt att göra det nu som heter Send Notification with Links. Då går det ut mail till de här adresserna och man har chans att lägga till en meddelande rad och ett litet personligt meddelande också. Det funkar, men inte perfekt. Det var det. Vi ses i nästa video. Hej då! Då ska vi förresten se hur man kan göra uppdateringar manuellt till många matriser på en gång. Hej då!